Buyurun. Van. Firkeli. Vad vill du mig? Varför inte du betala till familjen Svensson? Men jag är ju familjen Svensson. Mafia familjen Svensson. Ja men shit, vänta nu lite. Jag har ju redan betalat till honom. Det har inte, jag har kollat igenom flera gånger. Du får kolla böckerna mot dig för du kan inte anklaga mig. Böckerna ljuger aldrig. Men jag har ju redan betalat. Nej, det har inte. Jo, jag har. Nej. Jo. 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 Nej. Hallå. Har jag sett sen jag betalat? Ja. Utmärkt. Fan. Ja. Han betalar kön i alla fall. Jävla blodfickare.